Välkomna till Sverige, landet i norr där isbjörnar vandrar fritt på gatorna och en ständig permafrost råder. Eftersom alla svenskar är blondiner kan det vara svårt att hålla byggkvaliteten uppe. Eller? Nej, nu tar vi det från början. Välkomna till Sverige, landet i norr med drygt 9 miljoner invånare, nästan 100 000 sjöar och exakt 0 vilda isbjörnar på gatorna. Cirka 400 000 av oss arbetar idag inom byggsektorn, en sektor som förväntas växa med ytterligare 25% de närmaste 5-10 åren. I denna snabbt växande bransch ska vi på byn, byggnadsindustrins yrkesnämnd, säkra en fortsatt hög utbildningskvalitet. Vårt huvudsakliga syfte är att verka för en god yrkesutbildning inom den svenska byggindustrin. Detta gör vi genom att samarbeta med gymnasieskolor, hantera lärlingsfrågor och arbeta för en bra vidareutbildning för de som redan är aktiva i branschen. Den grundläggande yrkesutbildningen genomförs i huvudsak av kommunerna inom gymnasieskolans byggprogram. Lärlingstiden efter grundutbildningen ger handens kunskap som komplement till huvudets kunskap. Vi på byn underlättar för både lärling och företag genom att ta fram handledningsmaterial. Efter lärlingsperioden avlägger man ett teoretiskt prov och därefter får man ett yrkesbevis i sin hand. Sen är det bara att göra verklighet av sina idéer.